Oh, hallå! Välkommen! Vad kul att ni tittar in! Hallå, god jag! Jag har inte så mycket än. Men vad är det för dag idag? Jo, det är speldagen! Så låt oss ta en titt på de där spelen! Ja, här var de. Oj, vad är det här? Men shit! En avla jag har gjort! Varför är den här? Jo, det är för jävla kallt ute! Det är därför den är här. Men ja... Som sagt, sist spelar vi ju det här gamla sketna, men det är inte så sketet egentligen. Men idag ska vi spela något lite annat spel. Så. Vad säger som ett ninja-spel? Ninja, men inte vilken ninja som helst. En grottmans ninja. Vad du sa? Är det något? Oops. Är det något jag inte gillar så det är det bild. Wait. Det är ju inte vilken ninja som helst, en grottmans ninja som jag sa. Wow, Duomac. Det bästa är ju på Super Nintendo. Detta är... Ja, det är ju inte lika roligt. Men det är också lite svårare om man gillar utmaning. Lite svårare och lite tråkigare. Okej, det var inte så jättebra. Men ja, jag ska se hur långt jag orkar spela. Let's pop it in.
Thank you.